Hej och välkomna på er! Jag tänkte att vi skulle ta och titta lite grann på hur vi kan göra för att hantera datum i POP och MySQL. Datum är jättevanligt såklart att man håller på att greja med men datum, är, datum kan faktiskt vara väldigt invecklat. Som ni, som ni säkert kan tänka er så kan man då skriva datum på ganska många olika sätt. I det här fallet så kommer jag visa er att det behöver inte vara så vansinnigt krångligt. Vi kan skriva datum och tid på många olika sätt men vi kan göra det på något sätt som blir kanske lämpligt och ganska smidigt också faktiskt. Jag tänkte vi skulle ta och göra en liten webbsida och så ska vi kika på hur det där fungerar. Jag har faktiskt förberett en hel del tidigare så vi har den webbsidan som ser ut på det här sättet. Jag har alternativen att visa aktivitet och skapa aktivitet och här har jag då olika aktiviteter som jag kan tänkas företa mig. Om vi tar och kikar på databasen som hämtar de här värdena. Så ser data då, databasen ut på det här sättet. Här har jag de olika fälten. Jag har id, titel, datum och så vidare. De här olika fältena har jag lagt då som ni ser lite olika datatyper på. Id är en integer. Sen har jag en Varkar som lagrar titeln. Datumet som vi ska greja med här mest är av typen Date. Och Date är ett väldigt bra format för det jag vill ha det är just ett datum där. Sen har jag starttid och sluttid som också rör det här med date men på ett eh, lite annorlunda sätt så att säga. Så det är de olika variablerna jag har här. Om vi tittar lite noggrannare så ser vi att jag har utifrån Fota Swedish satt på framförallt titeln. Det är väl den som är det viktigaste här i alla fall. Så på det här sättet har jag ordnat upp min eh, min eh, databas och jag tänkte vi skulle ta och fixa lite grann med den här webbsidan. För som det är just nu så fungerar ju webbsidan. Vi kan ta och kika på den. Webbsidan fungerar. Jag kan lista mina olika aktiviteter här. Jag kan till och med klicka på skapa aktivitet för att skapa mig en ny aktivitet här. Jag kan nu fylla i vad som helst i det här fältet. Tanken är att jag ska skriva ett datum i den här rutan. Men det här rutan det är ju liksom... Det är bara text i den här rutan så jag tänkte att vi kan ta och börja med att fixa till HTML-koden för det här. Om vi tittar i filen skapa där jag då visar upp formuläret för att eh, lägga till det här. Jag kan kan väl gå igenom den här lite kort i alla fall. Jag har en funktion som visar upp det här formuläret. Inte så mycket mer spännande än så. Och När man då trycker på knappen så har vi här ett hidden-fält. Vill lägga till längst ner i formuläret. Och när jag trycker på den här hidden-knappen så får jag då möjlighet att komma in i den här delen som faktiskt lägger till i databasen. Här har vi min SQL-sats som ser till att inserta något i databasen. Men om vi tittar på den här så har vi då några olika divar och alla dessa divar har att göra med de olika komponenterna på webbsidan. Vi kan kika på dem så har vi en div-ruta runt titeldelen och en runt datumdelen och så vidare. Om vi tar till exempel datumdelen som vi ska fylla i här. Så har jag satt input type lika med text. Det finns andra. Vi kan skriva input type lika med date. Det kommer att göra att jag får en automatisk datumbläddrare. Samma sak under starttid. Det finns en input type som heter just time. Så vi tar väl och använder time både för den som hanterar starttid och den som hanterar sluttid. Sparar det där och kika på webbläsaren igen. Nu har jag inte laddat om sidan. Här kan jag skriva vad jag vill. Det är bara textfält. Men om vi tar och laddar om sidan. Så ser vi att jag nu här har fått en datumbläddrare. Där jag kan välja olika datum. Jag har dessutom fått en tidsbläddrare. Där jag kan skriva in olika tider här. Om jag försöker att skriva in någonting som inte funkar så går det inget vidare. Den kommer automatiskt här. Om jag skriver in 999999 så kommer den automatiskt att ändra det till en tid som faktiskt finns. Så på det där sättet så kan jag då göra det här. Platsen är textfält som vanligt. Med hjälp av att ändra de här HTML-delarna här så kan jag göra saken klart mycket bättre. Genom att använda inputtyperna Date och Time så gör jag det här så mycket bättre. Jag får helt enkelt eh, automatiskt en datumbläddrare och jag kan inte hur jag än vill fylla i någonting felaktigt här. Om vi hoppar tillbaka till sidan visa aktiviteter. Så visar den här alla aktiviteterna. Jag vill ju limita den här och jag vill skriva ut saker som bara sker från idag och framåt. Det kan vi fixa genom att trixa lite grann i vår SQL-sats. Så det finns många sätt att lösa det på. men... Klart smidigaste sättet är ju definitivt att göra det här i SQL-satsen. För i SQL har vi möjlighet att göra ganska mycket fräsiga grejer faktiskt. Så vi tar och använder SQL för att hantera den här lite lustigare frågan. Så vi tar och hoppar tillbaka till vår kod. Och tittar hur SQL-satsen här ser ut för att lista upp alla de här aktiviteterna. Som vi ser nu så är SQL-satsen ganska simpel. Select stjärna från aktiviteter. Jag vill greja lite grann med det där. Vi kan börja med att lägga till en limit 5. Det gör det att jag får bara upp de fem, ja, fem stycken helt enkelt. Jag kommer att välja ut de fem första och visa upp dem. Jag sparar filen. Vi hoppar tillbaka och laddar om sidan. Vi ser nu att vi har limitat det här till 5. Så limit var en bra grej att använda sig av. Vi kan limita den till kanske 2. För att bara få upp två stycken. Vi kan sätta vilken limit vi vill där. Så limit är ett bra sätt att använda sig av för att begränsa sin sökning så att den bara returnerar sig och så mycket så att säga. Men vi såg ju här om vi tar och hoppar tillbaka till sidan. Så ser vi att vi har saker som händer på massvis med olika tider här. Om vi tittar på vad tiden är just nu så är det den 23 mars. Så saker och ting som, som, som händer någon annan gång finns också med i den här listan och det tänkte jag att vi skulle ta och fixa till. För lista saker som ska finnas i framtiden så måste jag ju bara ta reda på vad är det för någon dag idag så att säga. Så vi tar väl reda på det. Vi tar och gör en variabel som vi kallar för datum idag. Och för att få reda på dagens datum så använder jag en funktion som heter Date. Och bestämmer hur jag vill ha det här datumet. För datum kan man ju som sagt få på många olika sätt. Vi tar väl och skriver ut. Vi kan göra det enkelt och bara skriva ut datum idag på det där sättet. Sparar och kollar vidare. Nu ser vi att vi har fått dagen utskriven på det här sättet. 2018-03-23 fick vi ut där. Jättebra. Om jag nu vill använda mig av den här datumen i min SQL-fråga så vill jag ju välja ut dagar eller rättare sagt jag vill välja ut aktiviteter. Jag vill välja ut de aktiviteterna som ligger efter den här tidpunkten som är idag. Så att säga. Så det jag vill göra är att modifiera min SQL-sats en aning. Så att den bara väljer ut tider och aktiviteter som inte ännu har inträffat. Så att säga att den väljer ut det som kommer helt enkelt. Vi tar väl och fixar till det där. Select stjärna från aktiviteter och där bygger vi på WHERE. I det här fallet datum ska vara större än och eh, värdet är ju det här datum idag. Så nu väljer vi ut. Ska vi stava rätt till datum också? Så nu väljer vi ut datum där eller väljer ut aktiviteter där datumet är större än datum idag. Vi sparar och eh, kör en Reload på sidan för att se vad det är som händer. Vi ser att vi fick bara upp saker och ting som kommer att hända. Jättebra. Vi hoppar tillbaka till våran kod. För det vi vill göra härnäst är att eh, sortera den här listan. Jag vill sortera listan på datum så jag säger order, by, och eh, vad jag vill sortera listan på order, by datum. Hoppar tillbaka och tittar på listan igen. Här får vi upp dem sorterade på datum. Jättebra! Men jag fick upp lite för många så vi, för, vi behöver ta och fixa till lite grann till. Jag säger limit på den här. Jag vill begränsa svaren jag får till fem stycken. Hoppa tillbaka till sidan och kika på det. Sådär! Här har vi då fått en limit på fem så jag ser en, två, tre, fyra, fem stycken aktiviteter. Och de aktiviteterna jag ser är de fem nästkommande aktiviteter. Det finns som vi vet aktiviteter som kommer efter det här också. Men ännu viktigare så finns det aktiviteter som kommer före det här också. Om vi kommer ihåg så fanns det ju en aktivitet den 23. Men den 23 aktiviteten ser vi inte. Vi kan hoppa tillbaka till vår lista här och titta på aktiviteterna vi har så ser vi att vi har en aktivitet den 23 mars. Men den 23 mars aktiviteten ser vi inte. och Detta på grund av att vi har sagt att datum ska vara större än det där datumet. Hade vi sagt större än eller lika med så hade det blivit mycket annorlunda tror jag. Ska vi ta och testa att skapa en aktivitet? Oh, det här är jag dålig på. Titel på aktiviteten, låt oss säga tidsfördriv. Och eh, tidsfördrivet ska då inträffa, låt oss säga i januari. Andra januari, det vill säga en tid som eh, inte finns. Tidsfördriv mellan eh, de där tiderna och tidsfördriv kan vi göra i soffan. Som vi ser här så syns inte den här aktiviteten. Men om vi hoppar till vår eh, databas så ser vi att vi faktiskt har... Någonstans borde det finnas en... Nej, det finns inte alls. Jag kommenterar ju bort den raden. Ursäkta mig. Här. Jag kommenterade ju bort raden som faktiskt lägger in i databasen så vi får väl göra oss en ny aktivitet. Tidsfördriv. Och tidsfördrivet sysslar vi med den första mars kan vi säga. Mellan 09 och 17. Det blir ett Lord of the Rings maraton där. Som vi ser så ser vi inte den här i listan. Men om vi hoppar till vår databas så ser vi att vi har lagt till tidsfördriv eller tidsfördriv i alla fall i soffan. Vi ser inte den här på grund av att den faller utanför ramen över när de aktiviteterna som vi vill visa upp skall visas. så att säga. Så på det här sättet så kan vi då använda lite olika, en liten kombination av HTMLs inbyggda input-varianter och lite POP-kod för att ta reda på vilken dag det är och då få in det här i SQL-satsen. Så på det sättet så skulle vi kunna exempelvis kunna hantera det här med datum och tider.